Ja, den här kvällen har temat platsen för tillbedjan. Det är det som någonstans Gud har visat mig väldigt tydligt här på sistone. Det är intressant att det har pågått någonting i mitt liv under flera års tid, närmare 7 års tid. Den 13 oktober 2011 så började Gud någonting i mitt liv som är svårt att förklara, som är svårt att berätta för vissa människor. Inte minst när det handlar om att berätta och liksom förklara vad det verkligen betyder. Därför att alla förstår inte. Alla liksom, kanske inte ens tror på det man berättar, att man har varit med om det. Men för mig så är det mitt vittnesbörd. Jag har varit med om det. Och det började just det datumet på ett specifikt sätt, den 13 oktober 2011. Och den 13 oktober 2018, det är inte så länge sedan nu, så satt jag i förberedde mig för att predika i Pingstkyrkan i Trelleborg. Jag var hemma på övervåningen och plötsligt så var det som att Gud började visa mig någonting som inte jag hade sett tidigare. Det var ju på 7-årsdagen av det som började så långt tidigare. Och det hade med tillbedjan att göra. Och Gud visade att man kunde dra väldigt tydliga och konkreta paralleller till det som hände Israels folk när de befriades ut ur Egypten och leddes ut i öknen genom Röda havet till Sinai berg, sedan 40 år i öknen, tills de en dag till slut kom fram till det förlovade landet. Och Gud gav en bild av parallellen till den troendes liv. Att vi var och en är ute på en resa, men att vi inte alltid vet vart vi är på väg någonstans. Ibland kanske vi har börjat kampa på den platsen där vi gjorde vår gudsupplevelse. Och så blir vi kvar där väldigt länge, istället för att förstå vart vi är på väg. Och fortsätta vår resa till den plats dit Gud vill leda oss. Och den platsen är egentligen platsen för tillbedjan. Hur många personer har vi inne här just nu? Ungefär 2 eller fler. Kanske 60-tal, 50-60 någonstans där, jag vet inte. Här har vi alltså mellan 50 och 60 tillbedjare. Ja, men jag är ingen tillbedjare, kanske du tänker. Jag är inte ens kristen, eller jag är kristen fast jag kanske inte ens är en god kristen, så att jag kan kalla mig för tillbedjare. Men faktum är att oavsett vad du kallar dig för, oavsett vem du är, om du är man eller kvinna, oavsett hur gammal du är, så är du en tillbedjare. I Örkelljunga så har vi ungefär 10 000 invånare som kommer från olika folk och länder och språk och stammar. Som tror på helt olika saker, kanske många av dem. Somliga är kristna, andra är muslimer, andra kanske är buddister, hinduer, andra kanske är ateister. Spelar ingen roll. Likväl så har vi cirka 10 000 tillbedjare i Örkelljunga. Det finns ingen människa som lever på den här jorden som inte är en tillbedjare om någonting. Frågan är bara vad. Och vad det visar, det är att tillbedjan är någonting centralt för människan. Gud skapade dig och mig, varje person som har levat, som lever och som kommer att leva, har skapat oss att vara tillbedjare. Inte av det som finns i den här världen, utan av det som Gud är. Vi bara fortsätter att läsa ett bibelord här innan jag går lite djupare. Det står i Romarbrevet kapitel 8, vers 1. Så finns nu ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Om du är i Kristus Jesus, om du tror på honom, så finns det ingen fördömelse för dig. Okej, kanske du tänker, varför känner jag fördömelse så ofta då? Jo, därför att det är någonting som i dig
vill påminna dig om allting som du inte är, allting som du inte har gjort, allting som du kanske aldrig kommer klara av att göra och som vill väcka fördömelse i dig. Men ordet säger att det finns ingen fördömelse för de som är i Kristus Jesus. Tror ni att Adam och Eva kände fördömelse före syndafallet? Nej, de gjorde inte det. Därför att då stod de i en fullkomlig relation tillsammans med Gud. Så det fanns ingen fördömelse i dem. Men så fort de åt från frukten av kunskapens träd på gott och ont, så hände också någonting i deras hjärtan som vi påverkas av fortfarande idag. Och det som kom in i människans liv, det var synden, det var mörkret, det var döden, det var tankar, ord och gärningar som hämtade sin näring ifrån kunskapens träd på gott och ont. Och det gör att när vi idag försöker leva som troende, vi kanske inte är troende, men för oss som försöker leva som troende, så kan vi leva och försöka leva väldigt bra. Och ändå så kan vi känna fördömelse. Därför att det är någonting i oss som Gud ännu inte får ta itu med. Och det är detta som har att göra också med det jag kommer att tala. Det är kopplat till det som har med tillbedjan att göra. Frågan är, vad tillber vi? Det står också i ordet, jag tror att det är i Ordspråksboken, att framför allt vad du må bevara så må du bevara ditt hjärta. Därför att därifrån utgår livet. Vi lever som människor ifrån våra hjärtan. Vi lever för någonting. Vi kanske lever för att bara leva. Vi kanske lever för att arbeta, för att vara tillsammans med nära och kära. För att leva för vår bil, vårt hus, vårt hem, våra pengar, vad det än må vara. Men det vi gör är att vi lever från våra hjärtan. Och därför så vill Gud komma åt det som finns i våra hjärtan. Bara gör också en liten tydlig hänvisning här också. Det är att det vi älskar, vi kan älska någon eller något utan att för den sakens skull tillbe den personen. Vi kan vara överlåten till någon eller något utan att per definition tillbe just det som vi är överlåten till. Men vi kan aldrig tillbe någon eller något utan att älska. Vi kan aldrig tillbe någon eller något utan att vara överlåten till det. Så överlåtelse och kärlek är kopplat till tillbedjan. Men vi kan älska en person utan att behöva tillbe den. Det är fullt möjligt att göra så. Men vi kan aldrig tillbe något utan att älska. Eller utan att visa överlåtelse. Och därför så, när det som har med tillbedjan att göra, är alltid kopplat till någonting som vi älskar. Det är alltid kopplat till någonting som vi är överlåtna till. Och det är här det blir intressant. Därför att här så när man då börjar rannsaka sitt hjärta och inser att det finns mycket som sliter och drar i ens hjärta, som vill liksom få ens hjärtas uppmärksamhet. Ja, men det är för att det finns någonting som också har begär till din och till min tillbedjan. Och vi ser detta inte minst i några bibelböcker. Dels till exempel, vi ser det egentligen i varje bibelbok mer eller mindre. Men vi ser det på ett speciellt sätt, inte minst i Uppenbarelseboken och i Daniels bok. Till exempel i kapitel 13. Där det står, och jag vet att ni har haft en del om den sista tiden, inte minst från Daniels bok, som kanske till viss del också har varit kopplat till Uppenbarelseboken. Men där det står om tillbedjan i kapitel 13, det står om ett vilddjur, det står om en drake. Det står i vers 4 här att de tillbad draken för att han hade gett sin makt åt vilddjuret. Och de tillbad vilddjuret. Det står i vers 8. Alla jordens invånare kommer att tillbe det. Alla som inte från världens skapelse har sitt namn skrivet i livets bok som tillhör lammet som är slaktat. I vers 12.
Det utövar det första vilddjurets makt, hela makt inför det och får jorden och dess invånare att tillbe det första vilddjuret, vars dödliga sår hade blivit läkt. Sen vidare i vers 15, sista meningen där, så att vilddjurets bild till och med kunde tala och låta döda dem som inte tillbad vilddjurets bild. Så överallt här så ser vi att tillbedjan spelar en väldigt stor roll. Även för det som inte har med Gud att göra. Även för den som är, det vill säga totala motsatsen till Gud. Draken, vilddjuret, antikrist. Det som är den verkliga oppositionen eller motståndet mot Gud. Även det söker tillbedjan. Likadant är det i Daniels bok. Jag kollar lite kort där också. I Daniels bok kapitel 3. Ska vi se om jag hittar det här också någonstans. Kapitel 3. Här. När Daniel och hans vänner, det var en kung som hade byggt en stor staty, antagligen av honom själv eller av någon gud, och som ville att alla människor som bodde i det området då, i Babylon, skulle tillbe den här statyn. Och på 11 ställen i kapitel 3 i Daniels bok så står det om tillbedjan. Det står på ett ställe i kapitel 2 och annars inte på något annat ställe i Daniels bok. Men just i kapitel 3 så står det om tillbedjan på 11 olika ställen. Om att de skulle tillbe den gyllene statyn. Att de skulle falla ner och tillbe. Den som inte tillbad skulle kastas i den brinnande ugnen som ett straff då. Och att de tillbad tillsammans med ljudet av horn, pipa, citra, lyra, harpa, säckpipa och alla slags instrument. Och så fanns det några som inte tillbad, och det var då Daniels vänner. De föll inte ner och tillbad. Och för att de inte föll ner och tillbad så kastades de i den brinnande ugnen. Men Gud skonade deras liv så att de varken luktade bränt. Det är ganska fascinerande. Kastas i en stor ugn. Och de som då ska leda dem fram till ugnen, de dör på vägen fram till ugnen. Men de som då är offren, de överlever hela det här scenariot. Men här så handlar det också om tillbedjan. Att den här kungen ville att alla som bodde där skulle falla ner och tillbe den här statyn. Så vad vi förstår från detta är att tillbedjan är hög eftertraktad valuta bland oss människor och i den här världen. Det finns de som verkligen önskar att vi ska tillbe. Gud vill ha vår tillbedjan, men också vår fiende djävulen. Så av allt det som jag har sagt hittills så kan vi förstå att tillbedjan är högt eftertraktat. Och därför så är det viktigt att du och jag, att vi som människor verkligen får se våra hjärtan och får förstå vad är det som vi ger vår tillbedjan till. Vad ger vi vår kärlek? Vad ger vi vår överlåtelse? Och det finns ett annat bibelsammanhang som du då ska utgå ifrån Johannes evangeliet kapitel 4, där det står om kvinnan med Sykars brunn. Den här kvinnan, hon var samarier. Och samarierna var en folkgrupp som levde i Israels land, men som judarna inte fick umgås med. Och Jesus var på genomresa tillsammans med sina lärjungar från Judeen till Galileen. Och de stannade vid staden, eller orten Sykar, vid en brunn. Medan lärjungarna var inne i stan för att hämta vatten, eller köpa mat, så var Jesus vid den här brunnen, och då kom den här kvinnan. Och Jesus bad den här kvinnan om lite vatten. Och hon blev förvånad. Hur kan du som är jude be mig om vatten? Eftersom hon visste att judar inte umgås med samarier. Och Jesus svarade henne då i kapitel 4, vers 10 i Johannes evangeliet: om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig, ge mig lite att dricka, då skulle du ha bett honom och han hade gett dig levande vatten.
Och sen lite längre fram då, så när de pratar vidare, så förstår den här kvinnan att Jesus är en profet. Därför att han säger så här: gå och hämta din man och kom hit, i vers 16. Kvinnan svarade: jag har ingen man. Jesus sa: det stämmer som du säger att du inte har någon man. 5 män har du haft och den du nu har är inte din man. Det du säger är sant. Kvinnan sa: Herre, jag förstår att du är en profet. Våra fäder har tillbett på det här berget. Men ni säger att platsen där man ska tillbe finns i Jerusalem, alltså vid templet. Jesus svarade: tro mig, kvinna. Det kommer en tid när det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe Fadern. Ni tillber vad ni inte känner. Vi tillber vad vi känner, eftersom frälsningen kommer från judarna. Men det kommer en tid, och det här är intressant. Men det kommer en tid, och den är redan här, när sanna tillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Sådana tillbedjare vill Fadern ha. Gud är ande, och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Visst är det intressant? Är det inte här någonstans, när man läser här också, som man kan känna liksom ett litet uns kanske av fördömelse? Eller? Kanske bara jag. Nej, jag känner inte det faktiskt just nu, jag är helt ärlig. Men kanske att någon känner det. När sanna tillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Sådana tillbedjare vill Fadern ha. Gud är anden, och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Det var därför jag läste det här ordet från Romarbrevet 8 och vers 1. Att så finns det ingen fördömelse för de som är i Kristus Jesus. Det här handlar inte i första hand om att vi ska prestera fram någonting. Men det handlar om vad ger vi våra hjärtan till. Vad ger vi det som finns i våra hjärtan? Eftersom det som finns i våra hjärtan är hårdvaluta. Det är högt eftertraktat av många olika makter, av många olika ting, av många olika människor också för den delen i den här världen. Det räcker bara att nämna namnet på någon känd musikartist eller någon annan person som är väldigt känd av sig, så kan vi förstå att det finns sådana människor som verkligen längtar efter tillbedjan. Därför att det är den högsta formen av dyrkan, det är den högsta formen av kärlek, det är den högsta formen av att överlåta sig till någonting eller till någon. Och det är precis detta som Gud är ute efter från dig och mig. Det är precis detta som han är ute efter. Eftersom han skapade dig och mig med denna förmåga. Han vet vad vi är kapabla till. Han vet hur starkt det är när vi får tillbe. När vi får ge det djupaste av det djupaste som finns i våra hjärtan. Då rör vi också vid hans hjärta. Och i samband med att vi får ge av oss själva på det sättet, så händer också någonting i våra liv. Vi blir formade att vara lika honom. Att få bli präglade av hans närvaro. Att få bli mer hela och fullkomliga i vårt innersta. Där vi kanske har blivit sårade. Där vi kanske känner att vi är brustna. Där kanske hjärtat har gått sönder. Just på den platsen blir vi också mer hela och upprättade. Samtidigt som vi tillber den levande Guden. Vad har detta att göra då med berättelsen om uttåget från Egypten? Ni som inte känner till det här kommer inte kunna gå in på alla detaljer där, för det är en ganska lång berättelse också. Mycket som händer. Och känner du inte till det, så vill jag bara uppmuntra dig att läsa andra Mosebok, därför att där står allt som du behöver veta om just uttåget ifrån Egypten.
Men bara för att ge dig en jättekort resumé. Judarna som folk hade kommit till Egypten från Kanaans land, alltså det som är Israels land idag. Därför att det var hungersnöd. Och de kom dit och levde där som folk under ungefär 400 år. Men de började i frihet och slutade i slaveri. Och den farao då som gav en person i den här gruppen, det vill säga Josef, mandat att styra över Egypten, precis under faraos auktoritet. Den faraon dog. En ny farao kom, som inte kände till kanske så mycket av det som hade varit, och som började plåga Israels folk, som nu räknades i 100,000-tals personer. Och han gjorde livet hårt för dem och plågade dem och lät dem leva och arbeta, inte utifrån frihet, utan utifrån slaveri. De började klaga inför Gud och ropa och säkert be mycket också. Och till slut så hörde Gud det här ropet och lät en ny frälsare födas. Inte en frälsare som Jesus, men som liknade Jesus, det vill säga Moses. Moses växte upp och fostrades i faraos hus. När han blev 40 år gammal så gjorde han en sak som fick honom att fly ut i öknen. Levde där i 40 år tills han en dag mötte Gud i den brinnande busken vid 80 års ålder. Och blev sänd av Gud, kallad av Gud och sänd av Gud tillbaka till Egyptens land. För att befria 100,000-tals människor. Är inte det en arbetsannons som någon av er skulle vara intresserad av att svara på? Liksom tacka ja till. Liksom, vi söker en som vill befria ett folk ur slaveriet. Du får inga resurser med dig, mer än en stav egentligen. Och du ska strida mot hela Egyptens härsmakt och befria det här folket. Det är väl liksom en utmaning för de flesta av oss, skulle jag tro. Nu hade ju det här, som tur var, så var inte Mose själv, utan han hade sin bror också. Det är alltid en tillgång i en sån här situation, att ha sin bror med sig också. Och hade det inte bara varit för hans brors skull, så ja, det kanske hade hjälpt till viss del. Kanske hade kunnat slå ihjäl en eller två personer. Men som tur var så var Gud också med. Gud var med. Och Gud gjorde 10 otroligt starka tecken. Där han förvandlade vatten till blod. Han sände in gräshoppor över hela landet. Grodor i miljontals som kom upp överallt. Och invaderade skafferiet och maten och vattnet och precis allting. Och han lät det ena med det andra drabba Egyptens land. Utifrån det som han befallde Moses att tala till farao. Och farao förhärdade sitt hjärta, stängde sitt hjärta vid varje tillfälle. Han lovade till slut en sak, men sen så ångrade han sig efter ett litet tag. Och till slut en dag så kom det sista, det 10:e tecknet. Där Gud sa att jag kommer att döda faktiskt varje förstfödd i landet. Varje förstfödd barn kommer jag döda i landet. I varje hem där ni inte har tagit ett lamm, slaktat lammet och tagit blodet och strukit blodet på dörrposterna. Och när den ängel som jag sänder ut då ser detta blod på dörrposterna till det här huset, då kommer ängeln gå förbi. Men finns inte blodet där, så finns det också tillträde att ta det förstfödda barnets liv i det hemmet. Och det kan ju för någon låta fruktansvärt. Och samtidigt så kanske det ju inte heller har vägt in vad faktiskt farao hade gjort med ett helt folk. Genom att slå dem i slaveri och binda dem till slaveri. Så farao tillsammans med Egypten var en stor skuld inför Gud. Och Gud ville skipa rättvisa, inte minst i relation till sitt folk, och nämligen befria dem ut ur det här landet. Och det skedde inte med vapenmakt. Det skedde med Guds makt. Det skedde inte för att de skramlade lite spjut och svärd och liksom lyckades öva sig i strid.
i smyg. Utan det skedde på grund av Guds nåd. På grund av att Gud valde att befria folket ut ur Egypten. Förstår du att när vi idag kommer till tro på Gud så är det inte genom någon människas styrka eller kraft. Det är inte på grund av någons goda gärningar eller dåliga gärningar. Det är enbart på grund av Guds nåd som är verksam genom vår tro. Det står i Efesierbrevet att av nåd är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det för att ingen ska berömma sig. Och det fanns nog ingen som kunde berömma sig bland Israels barn den dagen de tågade ut i 100,000-tals ifrån Egyptens land. Vad skulle de berömma sig av? Det var ju genom Guds makt och Guds nåd som allting hade skett. Och Gud förde dem ut ur Egyptens land. De fick med sig byte, stora tillgångar. De hade verkligen favör och det var som att egyptierna drev på dem. Försvinn härifrån, bara gå iväg härifrån. Så kom de ut i ödemarken och det var bara ett problem att det fanns ett stort hav där också i vägen. Röda havet, det som nu då är Akabaviken egentligen. Jag säger det för att det var där de gick över, inte på andra sidan. Och egyptierna kom efter. Fiendeskarorna blev sända efter det för att farao insåg det här var inte bra alltså. Det här är ingen bra deal. Det är inte bra att bli av med så mycket arbetskraft på en gång. Jag måste ha tillbaks dessa personer. Så han sände efter med sina ryttare och hästar och vagnar för att ta tillbaka Israels folk. Men Gud öppnade Röda havet. Och han gjorde det på riktigt. Och det finns väldigt mycket jag skulle kunna berätta om det också. Om olika bevis och historiska fakta och arkeologi och det ena med det andra. Men vi bara säger så här, det hände på riktigt. Gud öppnade Röda havet. Och Israel tillsammans med sina härskaror tågade torrskodda genom Röda havet. Och månstoden som var manifestationen av Guds närvaro ställde sig som en pelare mellan Israels folk och Egyptens armé. Bara för att hindra soldaterna från att komma åt israeliterna. Det är en bild för ditt och mitt dop. När vi låter döpa oss till Kristus. Det är en viktig händelse. Då är det som att någonting stängs också. Du vet, bland muslimer i muslimvärlden, när du kommer till tro på Kristus, finns det de som tillåter människor att tro på Kristus, även fast de är muslimer. Men den dagen du döper dig, då är det finito alltså. Om de får ta på dig, de som är radikala muslimer, pratar jag om de radikala här, inte vilken som helst, men de som är verkligt överlåtna muslimer, radikala, de tvekar inte att ha ihjäl en sån människa som låter döpa sig. I den stunden så klipper man också banden till det förflutna. Man överlåter av fri vilja sitt eget liv till Kristus Jesus och ställer sig under hans mandat, hans auktoritet. Man stänger vägen till det som en gång var. Och i det här fallet med israeliterna så stängde de vägen, eller Gud stängde vägen till till de anspråk som farao hade på Israels folk. De anspråken var det finito med. Och då kan man ju tänka sig, det står i Moseboken om hur Moses sjöng en stark lovsång efter att de hade kommit över Röda havet, eller genom Röda havet. Och man hade kunnat tänka sig att de skulle ha slagit läger där och tänkt, wow, vi klarar oss! Nu är vi ett folk i frihet! Halleluja, det är underbart! Men det gjorde de inte. De var på väg någonstans. Till berget Sinai, Horebs berg. Platsen där Gud ville uppenbara sig för dem på ett väldigt personligt sätt.
Även för oss kan det vara så att vi kan vara väldigt trogna baptister, till exempel. Vi kan hålla upp vårt dop liksom så högt så att det stiger upp i skyn. Och så tänker vi att jag har nått fram till mitt mål. Jag är nämligen döpt. Och Gud tittar på oss och tänker så här: kära lilla barn och vän, det finns saker och ting som väntar på dig. Du är inte framme vid ditt mål än. Det finns en plats som heter Sinaibergen, platsen för mötet med den levande Guden. Så det är viktigt att inte bygga bo eller bygga tält vid de här olika platserna där vi gör starka upplevelser av Gud. Utan det är viktigt att fortsätta vidare, därför att Gud håller på att leda oss. Så när Israels barn kommer fram till Sinaiberg och Moses går upp på berget och är borta i 40 dagar för att ta emot de 10 budorden på 2 stentavlor, förmodligen marmorsten, där Gud ristar in budorden med sitt finger eller med sin eld. Ord som sen skulle förvaras i arken, förbundsarken som skulle bäras med genom hela ökenvandringen och en dag ställas i tabernaklet, en dag ställas i templet och var liksom verkligen platsen som manifesterar Guds närvaro. Detta skulle israeliterna få uppleva vid Sinaiberg. Problemet var att de tyckte att Mose var borta lite för länge, så att de bad hans brorsa Aron att bygga en guldkalv. Vi måste ju ha någonting att tillbe. Vi går ju under om vi inte får tillbe någonting. Och det är ju det här som Moses håller på med. Om vi rör vid berget kommer vi att dö. Det är bättre att vi tar någonting som vi kan se istället. Någonting som vi kan skapa, någonting som är vackert. Någonting som vi känner igen ifrån Egypten. Platsen där vi kommer ifrån. Så de formar en guldkalv och börjar tillbe guldkalven. Medans Mose är på väg ner. Han ser detta och allting liksom vänder sig ut och in på insidan. Han kastar de här stentavlorna på marken så att de går sönder. Och blir alldeles förtvivlad inför Gud för vad folket håller på att göra. Han går upp på berget igen och får nya stentavlor. Och någonstans så är den platsen, Sinaiberg, är platsen då folket möter Gud i helig eld. Gud kom ner på den platsen som är en levande eld. Hela platsen skakade under Guds närvaro. Hela platsen skakade under det här töckenet eller molnet som var runt omkring berget. Och det var eld och dunder och brak därför att Gud själv steg ner på den platsen. Det som hände på pingstdagen. Traditionellt sett så är det egentligen inte det som judarna firar. Men den pingstdagen ligger så nära det som hände på Sinaiberg så att det finns de rabbiner som har börjat fira också att det var på pingstdagen som lagen blev given. Men som sagt, traditionellt sett så är det en skördefest bland judarna. Men kopplingen finns likväl till det som är pingsten. Pingsten är när vi får möta Gud som levande Gud. När eld kommer över oss och uppfyller oss och Guds ande fyller oss som människor och vi börjar leva tillsammans med Gud och i hans närvaro på ett helt nytt sätt. Någonting som inte fanns vid dopet. Någonting som inte fanns i dopet i vatten. Men som finns i mötet med den levande Guden, med Guds ande. Och då finns det många pingstvänner som bygger bo i Sinaiberg. Det finns många människor som då har fått uppleva detta som tänker att wow, äntligen. Det här är det som jag har längtat efter. Jag har äntligen fått möta Gud. Han har blivit så personlig i mitt liv. Och det sker en massa saker när jag ber för människor. Vissa blir botade, andra kanske inte blir det. Men det händer en massa häftiga, intressanta
intressanta saker som visar på Gud och som visar på att Gud har kommit över oss. Som visar på att Gud har makt, han har kraft. Det utgår någonting av liv ifrån den levande Guden. Och vi får uppleva det på ett lite annat sätt då än vad Israels barn fick uppleva i Sinai berg. Men ganska snabbt så inser man också att det finns en vardag i livet. Och det som kanske var en hejdundrande upplevelse vid ett tillfälle kan också snabbt bli vardag. Vi börjar leva, man liksom upptäcker att det var kanske inte så enkelt ändå att vara kristen. Och, man kanske går igenom olika livssorger eller möter människor som sårar en. Och inte minst då andra kristna som sårar en. Hur kan man kalla sig kristna och samtidigt såra mig? Alltså förstår ni? Det är de människorna, de kristna, som är de riktiga bovarna, jag får säga. Det är de som verkligen gör oss illa. Det jobbar bara att du och jag är en av dem kanske. Så att vi har liksom alla del i detta. Vi som då kanske då kallar oss kristna, hur kan vi bete oss på det sätt som vi gör ibland? Och göra andra illa. Och just dessa sår som vi tillfogas kan bli sånt som gör när vi upptäcker att ja, jag är döpt i den helige ande, men det gör våldsamt ont på insidan. Jag är döpt i den helige ande och när jag lägger händerna på de sjuka, då händer någonting. Och ibland så till och med profiterar jag också, och det är väldigt starkt, men det gör våldsamt ont här på insidan. Därför att jag kommer ihåg hur det kändes när den här brodern då, eller systern, när den gjorde mig illa. Och jag tänker inte glömma detta. Utan jag försöker liksom hålla minnet vid liv, därför att en dag så ska jag minsann ge igen. Alltså. Då ska de få känna hur det känns. Och så har man glömt de här orden om att förlåta. Och det är något som vi alla kan kämpa med på olika sätt. Men likväl, Israels barn gick från Sinai berg på grund av sitt uppror, på grund av det som fanns i deras hjärtan, på grund av att de knotade mot Gud, så tillät Gud dem inte till slut att komma in i det förlovade landet, alltså den generationen. 40 år var de ute i öknen. 40 år av prövning. 40 år av att äta samma mat varje dag. Förutom att de fick lite kött också i form av fåglar. 40 år, hur skulle det kännas att få leva 40 år och äta gröt varje morgon? Alla grötälskare här inne. Eller leva i 40 år utan kaffe. Alla kaffeälskare här inne. Skulle ni klara det, tror ni? Nej, det tror inte jag heller. Det skulle gå under efter en vecka. Nej, jag skojar. Hur som helst. Det var i alla fall en prövning under 40 år. Där Gud prövade folkets hjärtan. Och allt som fanns på deras insida kom liksom ut på olika sätt. När de inte hade samma bekvämligheter de hade i Egypten. De längtade efter grönsakerna, de längtade efter köttet, de längtade efter kaffet, det egyptiska kaffet. Jag har hört att det är väldigt gott alltså. Och de längtade efter det ena och det andra som de inte kunde få därför att de var ute i öknen. Vad ska man göra? Vad ska vi käka idag? Med lite manna kanske? Frukost, lunch, middag. Förstår du att Gud prövade detta folks hjärtan för att se vad som fanns på insidan? Därför att han var på jakt efter någonting. Det som var hårdvalutan, det som var det allra mest dyrbara som Gud har lagt ner i människan att kunna göra, nämligen att tillbe. Att visa kärlek, att visa överlåtelse, att ge av sitt hjärta till den som man har kär. Och vi har alla då som människor och som troende på Gud och på Jesus upplevt vår beskärda del av prövningen. Men inte ens det är målet. Inte ens ökenperioden är målet. Inte ens de olika upplevelserna i öknen, där man har fått gå ut i öknen, blivit prövad, upptäckt, ja, min tro höll. Jag kom levande ut härifrån, ut på andra sidan, igenom min ökenperiod. Jag klarade mig. Inte ens det
i målet. Därför att en dag så stod de vid Jordanflodens strand. Blickade in i landet som var uttalat av Gud som ett löfte till Abraham. Att han skulle få detta land och att hans avkomma skulle få detta land. Kanans land, löfteslandet. Och tänk vad enkelt det hade varit om de bara hade liksom, Gud, om det bara lite grann så här, ta bort vattnet där, så. Och sen liksom så går vi lugnt och fint här över Jordanfloden in i landet. Så bara leva här liksom. Det är liksom, det vore ju fantastiskt skönt att bara få börja leva i lugn och ro alltså. Inga mer problem. Vi har haft våra problem både i Egypten. Vi hade problem när egyptierna kom efter oss. Vi hade problem när vi kom genom Röda havet till Sinaiberg. Och liksom en hel generation gick under. Vi hade 40 år i öknen. Kan vi inte bara få vila lite grann nu när vi kliver in i landet? Eller? Dilemmat var bara att det bodde 7 olika folk i Kanans land. Där alla folk på olika sätt och vis hade tillbett andra gudar. De hade gett sina hjärtan, sin kärlek, sin överlåtelse till en massa andra saker. Som inte hade med Gud att göra. Och Gud sa, när ni kommer in i landet och tar landet i besittning, så måste ni driva ut allt som finns där. Ni måste rensa landet ifrån varje avgudaaltare. Ni måste rensa landet ifrån varje folk som är där för att tillbe. Därför att de kommer inte att följa mig. De kommer inte att tillbe mig. De kommer däremot att förleda er om ni tillåter dem att bo kvar. Och eftersom Gud var ute efter deras tillbedjan så var det en omöjlig ekvation. De kan inte vara kvar därför att om de är kvar då kommer de att förleda er så att ni inte tillber mig. Och därför så var Israels barn tvungna att rensa landet på folken som bodde där. Och de lyckades, men inte helt. Och mycket av det finns att läsa om i de andra böckerna i Gamla testamentet. Om olika kungar som försökte rensa avgudaltaren, andra kungar som inte gjorde det, och konsekvenser som det fick också för Israels barn. Nu gör vi kopplingen till oss som lever idag. När vi har upplevt vår frälsning, alltså ut ur slaveriet i Egypten, bildligt talat. När vi har fått vårt dop, eller upplevt dopet. När vi har kanske upplevt vårt andedop. När vi har upplevt hur livets prövningar prövar också vår tro. Där vi ena dagen tror starkt på Gud. Och den andra dagen så undrar vi så här, Gud, var är du någonstans? Jag tvivlar, jag vet inte om det ens finns alltså. Du verkar inte höra mina böner. När vi har gått igenom allt detta så kommer vi till slut, förr eller senare, ställas inför det faktum att vi står vid Jordanflodens strand. Som egentligen det som finns också inom oss på ett sätt. Och blickar in i det förlovade landet. Det som är våra hjärtan. Det som är den verkliga platsen för tillbedjan. Det som är ditt och mitt hjärta. Varifrån livet utgår. Varifrån tillbedjan i förenat med kärlek och överlåtelse utgår. Platsen för tillbedjan. Och vad skönt det hade varit då att bara få kunna upptäcka den platsen och känna att allting är färdigt. Allting är städat och klart. Inga bekymmer finns kvar. Men dilemmat är ju att det inte är så. Eftersom när vi upptäcker våra hjärtan så börjar vi också upptäcka vad som finns där. Vad händer till exempel när du blir stressad? Vad händer när du blir sårad? Vad händer när
någon annan gör oss illa? Vad händer när du blir påmind om de kränkningar som du var med om som barn? Vad händer när du blir påmind om det som det som andra har behandlat dig som, eller sagt till dig när du var ung, eller kanske till och med det som hände bara alldeles nyligen? Vad händer på insidan? När du börjar se det som kommer ut ur dig, när du börjar kunna identifiera det som du tänker på, då börjar du också få kontakt med det som pågår i ditt hjärta. När du börjar förstå att det här förflugna ordet som bara flög ur din mun, du kanske inte alls menar att du skulle säga det, men det som bara ploppade ur i precis helt fel läge, och som blev till en brand. Det var bara en liten tändsticka, men det blev till en hel brand. Och det skapade världens konflikt. Så ser du också, det kom ifrån ditt hjärta. Det kom ifrån din insida. Det kom ifrån det som är du. Eller när du kanske sitter framför dina filmer. Eller kanske framför din bil, eller i din bil. Eller i ditt hem. Eller när du tittar på dina aktiekonton och ser dina pengar. Vad är det som väcks på insidan? Eller när du blir av med dina pengar. När du blir av med det som du kanske har liksom verkligen höjt upp till skyarna. Vad händer i ditt hjärta? Vad händer på insidan? Vad är det som väcks till liv? Vad är det som pågår där? Det är det som Gud vill åt. Därför att det är platsen för tillbedjan. Gud kallar oss, jag ska gå ner för landning här alldeles strax. Gud kallar oss att ta itu med det som finns i våra hjärtan. Det var som att Gud för 7 år sedan då, jag hade varit kristen i så många år, sedan barnsben. Jag var döpt jag tror att det var 13 års åldern. Andedöpt någon gång där senare, och liksom ett förnyat möte med Gud på gymnasiet. När Gud mötte mig så starkt. Jag hade upplevt så mycket. Jag hade upplevt så mycket också av olika prövningar, både det ena och det andra. Men just den dagen, den 13 oktober 2011, så var det som att Gud tog mig. Och så sände han mig tillbaks in i mitt hjärta. Och började visa på område efter område vad som fanns i mitt hjärta. Och vissa saker vill man inte ens nämna eller berätta om för någon annan, för att det var verkligen hemska saker. Men som jag kanske inte tyckte var så besvärliga eller gjorde så mycket, men för Gud så stod det i vägen. För Gud så var det ett problem, eftersom han skapade mig, David, till att vara en tillbedjare. Eftersom han skapade mig att vara överlåten till honom och ge allt jag har till honom, så var det ett problem för Gud också när allt det här andra fanns i mitt hjärta som jag inte såg. En del handlade om sår. En del handlade om att jag hade varit överlåten till olika saker som inte borde ha varit. Och Gud bröt det på område efter område och rensade ut det. Men det skedde inte bara för att Gud en dag tog över och liksom sa att nu får det vara slut på det här liksom skräpet. Nu vill jag komma in där. Det var inte så det började. Därför att Gud, den helige Ande, är en gentleman. Han är en hjälpare, en tröstare, en vägledare, en befriare. Han tränger sig inte på med våld. Men den dagen som jag sa till Jesus, jag vill att bara du ska vara Herre här på insidan. Och jag vill att bara du, helige Ande, ska leva i mig fullt ut. Ingenting annat, vad det än må vara, så vill jag inte detta. Därför så bjuder jag in dig. Och när jag började göra det så var det som att Gud visade område efter område. Blottlade mitt hjärta. Jag fick ödmjuka mig inför honom. Bearbeta saker.
och bli fri på område efter område, efter områden, efter områden, efter områden, efter områden, efter områden. Det finns ingenting i den här världen som kan stå Gud emot. Det finns ingenting som kan ta Guds plats ifall vi bjuder in Gud på det området och gör honom till Herre fullt ut. Kanske har du varit kristen hela ditt liv. Kanske är du inte ens kristen, då kan du bli det idag. Men kanske har du varit kristen hela ditt liv och kämpar fortfarande idag med saker där du inte förstår, varför är jag som jag är? Varför blir jag inte fri från dessa tankar? Varför blir jag inte fri från dessa begär? Varför blir jag inte fri ifrån dessa attityder? Jo, därför att du kanske inte har insett att platsen för tillbedjan som är ditt och mitt hjärta, det är en plats som Gud sänder oss att inta. Gud sänder oss att inta denna plats. Gud har frälst oss av nåd. Han har döpt oss i vatten. Han har döpt oss i helig ande. Han har prövat oss i öknen. Men han kallar dig och mig att inta löfteslandet av egen fri vilja. Han kallar dig och mig att inta platsen för tillbedjan av egen fri vilja. Ingenting kommer att hända på det området ifall inte vi väljer och ber Gud visa mig vad som finns här. Så att vi kan börja riva ner lite avgudaltare. Driva ut lite andemakter och demoner. Bli helad från diverse olika sår som finns just där. På den mest dyrbara platsen i en människas liv. Ditt och mitt hjärta. Det är det som Gud vill åt. Den platsen delar Gud inte med någon annan. Han vill ha den helt och hållet bara för sig själv. Och när vi då går in i lovprisning, när vi använder Jesu namn, när vi använder Guds ord som våra andliga vapen, då är det också vapen vi strider med. Om det är så att du kämpar med lusta, att du kan inte släppa din blick ifrån nakna män eller nakna kvinnor eller det som nu är naket av något slag. Om du kämpar med det och vill bli fri för all framtid, helt och hållet fri, så kan du bli det. Och det du behöver göra då, det är att bara bekänna inför Gud, be om förlåtelse och börja upprätta ett altare och tillbedjan på precis det området. Inte till lustan, men till Gud istället. Och det är därför som det är viktigt att i den stunden inse att var och en som är i Kristus Jesus är dels en ny skapelse, men att det inte heller finns någon fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Du kan bli fri. Vi kan bli fria från vilket begär. Du kanske har ett begär till mat som är osunt. Du kanske har ett begär till pengar som är osunt. Du kanske har ett begär till andra personer som är osunt. Du kanske har ett begär till you name it, vad det må vara, men som är osunt. Du kan bli fri. Du kan bli fri ifall du väljer att ta den kampen. Du kan bli fri på det området ifall du använder dig av de andliga vapen som Gud har gett dig. Namnet Jesus. Bekännelsen inför honom, att bekänna olika synder. Men också Guds ord, att tala ut Guds ord över ens liv. Och sist men inte minst, att börja prisa Gud, att börja ge sitt hjärta till honom. Eller kanske är det så, jag tar det här som ett sista exempel, att du känner dig väldigt splittrad. Du tar in så mycket information varje dag. Och jag måste erkänna, det är ett problem som jag själv har, att jag tar in mycket information. Men jag försöker ändå vara fokuserad. Men om du känner dig splittrad på insidan, det är mycket tankar som går kors och tvärs. Och du ger din uppmärksamhet, du ger din tid till olika saker. Så kan du också bli fri från det och
ta ett steg tillbaka och säga nej tack. Nu vänder jag min tid istället och ger den till Gud. Så att saker och ting får hamna liksom i rätt relation och proportion till varandra. Så att jag inte ger min bästa tid eller min fulla uppmärksamhet till sådan som jag inte borde se. Vi har 5 sinnen. Lukt och hörsel och smak och syn och känsel. Det är kanalerna som går in i vårt hjärta, in i vår själ. Det vi tar in den vägen påverkar också hjärtat. Och därför så måste vi också, när vi rensar ut våra hjärtan, ge också vår uppmärksamhet, vår tid, vårt fokus till någonting annat.